Ja, i den här videon ska vi prata om dialoger. Och ja, vi har ju pratat om dialoger tidigare, till exempel på restaurang, på bussen, olika situationer. Men vilka människor pratar man oftast med? Ja, nästan oftast. Och det är ju kompisar. Och med kompisar så kan man prata om, oj, det är jättemånga olika situationer. Men jag har tänkt prata om två, ja, ganska vanliga situationer. Den första handlar om man vill träffas för att göra någonting, en aktivitet. Så det ska vi titta på. Och den andra, det gäller när man frågar om hjälp, om man behöver hjälp. Så, och det är ju två situationer. Och vad brukar man säga? Och ja, hur ser konversationen eller dialogen ut? Mm. Så, det ska vi titta på. Och vi börjar med att ja, man vill träffa den andra personen. Man vill göra någonting speciellt. Så, vad är det första man säger? Jo, ja, det första man säger, hej förstås, hej. Men vad är ljust? Jaha, nu. Ah, ja, det får bli så här. Så, först. Hej! Och sen, så nu vill jag vill göra en aktivitet med min kompis. I exemplet bjuda på middag. Så, det första jag gör, det är det här. Kontrollera om kompisen är ledig. Det är nummer ett. Så, jag säger till exempel, hej, vad ska du, eller om det är flera personer, ett par till exempel. Ja, min kompis och hans fru, till exempel. Ni alltså, du eller ni. Hej, vad ska du göra i helgen? Vad ska du göra i helgen? Eller vad ska du göra till helgen? Men i helgen, till helgen, det blir samma. Det är framtid. Alltså nästa helg. Det är alltså i helgen eller till helgen. Men det här frågar jag för att kontrollera om kompisen är ledig. Hej, vad ska du göra i helgen? Och ja, kompisen säger nej, inget särskilt. Så nej är ju nej. Nej, inget särskilt. Eller inget speciellt. Särskilt och speciellt är synonym, samma. Inget särskilt, inget speciellt. Så, nu förstår kompisen att nu kommer ett förslag. För när jag frågar det här, då förstår min kompis att han vill hitta på någon aktivitet. Så kompisen förstår att nu kommer ett förslag. Så kompisen är beredd att, ja, en aktivitet. Så, och då frågar jag förstås, ja,
vill du komma på middag på lördag? Vill du komma på middag på lördag? Du eller ja, ni, om det är två personer. Det ska vara ett frågetecken, förstås. Ett frågetecken. Ja, och normalt svarar kompisen, ja, absolut. Det blir trevligt. Ja, men vad kul, jättebra. Vi kommer. Det är ju det normala, förstås. Men, så de här två, man frågar om man är ledig. En annan fråga är till exempel, ska ni vara hemma i helgen? Alltså, ska ni vara hemma? Ni ska inte ut på någon aktivitet. Ska ni vara hemma i helgen? Vad ska ni göra i helgen? Så, att kontrollera att kompisen är ledig och att kompisen förstår att nu ska vi göra en aktivitet. Men, vad händer om kompisen är upptagen? Kompisen säger, ska ni vara hemma i helgen? Eller ska ni göra något speciellt i helgen? Och kompisen är upptagen. Kompisen är inte ledig. Kompisen säger nej. Så. Då måste man ju förklara varför frågar jag om ni ska göra någonting i helgen? Varför frågar jag om ni ska vara hemma? Så, jag måste förklara. Ja, vi hade kanske funderat på att bjuda på middag. Och då måste jag säga att det kanske inte, det var inte helt bestämt. Utan vi hade funderat om ni var ledig. Om ni inte gjorde någonting speciellt så hade vi kanske funderat. Och det här säger vi för att ja, kompisen ska kunna säga nej utan att det känns tråkigt. Man vill inte säga nej till en kompis. Så jag säger bara, vi hade funderat på att bjuda på middag, men nej, det är inte så viktigt. Så, en vanlig situation. Vi kan ju få titta. Vi ska titta på en annan situation också. När man frågar om hjälp. Men jag ska pausa och skriva på tavlan. Så, paus. Så, jag har skrivit en ny dialog. Och ja, här handlar det om att fråga om hjälp. Fråga om hjälp. Och att fråga om hjälp som svensk. Det är inte lätt. Det är inte lätt. Men vi ska titta. Och det är samma här. Alltså man frågar till exempel. Ska du vara hemma imorgon? Ska du vara hemma imorgon? Och det är ju samma här att man kontrollerar att kompisen är ledig och är hemma. Ja, och kompisen svarar ja, jag är hemma. Jag är hemma. Jag är hemma hela dagen imorgon. Så, nu kommer frågan, alltså jag måste fråga om hjälp. Jag behöver hjälp. Men vi svenskar tycker inte om att fråga om hjälp. Så först måste jag förklara varför jag behöver hjälp. Jag kan inte bara fråga, kan du hjälpa mig? Nej, jag måste först förklara varför jag inte fixar det själv. Varför jag behöver hjälp. Så,
Jag förklarar. Det är så att vi har beställt en ny soffa till vardagsrummet. Ja, jag och min fru. Som kommer imorgon. Men du vet, Sara, min fru, Sara har så ont i ryggen. Så hon kan inte bära någonting. Ja, och det här är ju förklaringen. En ny soffa som kommer imorgon. Och min fru kan inte bära. Ja, hon har ont i ryggen. Ja, du vet. Ja, för min kompis vet att min fru Sara har ont i ryggen. Du vet. Så, hon kan inte bära. Jag måste fråga om hjälp. Så, vad händer då? Ja, har du möjlighet att komma och hjälpa mig att bära in soffan imorgon kväll? Oh, det är svårt för oss. Men min kompis, absolut, han hjälper. Ja, det är inga problem. Ja, jag kommer. Inga problem. Och det här är ju intressant, att vi hjälper gärna andra, men vi har väldigt svårt att fråga om hjälp. Det är ett problem. Så därför blir det ofta långa förklaringar varför vi behöver hjälp. Vi måste förklara. Så vi frågar inte bara... Kan du hjälpa mig? Nej, först måste vi... Är personen ledig? Sen måste vi förklara varför vi behöver hjälp. Och sist kommer frågan... Kan du hjälpa mig? Jag behöver hjälp. Och det är svårt. En sak i den här texten. Om ni inte har märkt, om ni vill titta... Så är det så att vi har beställt en ny soffa till vardagsrummet som kommer imorgon. Och då kan man tänka som betyder samma som ordet före. Och då tänker vi vardagsrummet som. Är det vardagsrummet som kommer imorgon? Nej, det är det förstås inte. Men det är så att en soffa till vardagsrummet. Så det här, soffan är till vardagsrummet. Det betyder att till vardagsrummet är egentligen bara information om soffan. Alltså soffan ska vara till vardagsrummet. Så det här är information till soffan. Och som, då förstår vi att som syftar fortfarande på soffan. Så som är soffan. Men om jag säger vi har beställt en ny soffa. Vi har beställt en ny soffa som ska stå i vardagsrummet. Som kommer imorgon. Ja, då blir det problem. För då tänker man, ja, som ska stå i vardagsrummet. Och då är det en plats. Ett rum. En plats. Och platsen kommer imorgon. Ja, då blir det annars. Men soffa till vardagsrummet. Information om soffan. Och det är soffan som kommer imorgon. Men... De här relativa pronomen och relativbisatser, de kan vara ganska svåra. Men det räcker. Jag hoppas att ni har fått lite hjälp av de här dialogerna. Och jag tackar för mig. Vi ses.